Hej och välkomna till en ny tutorial. Så idag ska vi bygga den här Blaze-farmen, den här Blaze-grejen. Och kommer vara nästan exakt som det här. Det är bara lite ändringar på redstonen som kommer att hjälpa mycket. Och jag vet att Ether redan har gjort en tutorial på det här. Men jag vill göra en på svenska. Så jag har säkert glömt att säga någonting nu. Men också låter det säkert konstigt i videon, för jag har redan spelat in videon, själva videon som ni precis snart kommer se. Så jag kommer göra det peaceful, och det är vad jag rekommenderar att göra det. Ni kommer behöva mycket stenpush plates, pistons, repeaters, redstone, och ja, det är verkligen inget litet projekt alltså. Så ja. Någonting kommer säkert låta väldigt, väldigt konstigt i videon, bara för att jag glömt att säga det nu. Men så är det. Jag hoppas. Oj. Ja. Här är den. Så det första jag kommer att göra är att hitta en blaze spawner, och om du kör i om du kör med monster, så borde du spamma stället med torches och får att sluta spana. Men jag kommer göra det peaceful, bara för att jag inte ska ha några gassar som skjuter på mig och allt sånt där. Och den här tutorialen kommer vara för att ni gör det peaceful. Så jag kommer göra allting peaceful. Så om nu vill göra eran blaze farm i normal, så måste ni försöka deaktivera spaningen. Så jag har helt enkelt grävt runt lite nu. Eller grävt ner. Så, och det är antagligen vad ni behöver göra. Så det här är bara för ni som vill spela på normal. Ni som vill spela på peaceful kan bara skita i det här. Så helt enkelt så gör ni bara en ring runt. Snart kommer jag se hur stor den kommer vara. Så ska vi lägga in lite glowstone. Oh, nej, det ska vi inte göra. Inte än i alla fall. Så den behöver vara 3 ut från spanen. Som ni ser här. Från spanen 1, 2, 3. Från spanen 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och så fyller ni in det där. Med det blocket ni vill använda. Och vad vi också måste göra är att sätta, jag kommer sätta glowstone, eller ni kommer nog också behöva sätta glowstone om ni vill göra en grej som, för att okej, så Blaze, de spanar i en ställe av 8x8. Om ni gör eran Blaze farm i 8x8, som inte jag kommer göra, så kommer ni behöva göra det här. Och nu kommer också så nu ser vi då att det här är inte 8x8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så för att kunna ta reda på vart vi ska göra det större då är, ja, det här är för ni som vill göra den här bättre. Och det kommer inte jag göra, och jag tycker inte ni borde göra det, för det tar längre tid. Och det är svårare. Men i alla fall, jag vill ändå visa det. Så det här sa Etho. Om man kollar på glowstone-texturen så ser man här är största stjärnan. Den pekar hitåt. Alltså så är det här borta. För att här pekar största stjärnan hitåt. Det är inte någon av de andra. Eller någon av de andra. Så då ska jag helt enkelt, om ni vill deaktivera spaningen helt, så gör ni bara så här. Och det här är, ja. För det här är stället där bases kan spana på. 8x8. Så ska bara ta bort det här, för jag kommer inte använda, jag kommer inte behöva det. Okej, tillbaka till den riktiga tutorialen. Så jag tog bort allt det där. Och vi ska återgå till att faktiskt bygga. Så det här är vad ni alltid behöver göra. Över din
spanar. Sätt ett block och sen ett nått block här. Och sen här kommer vara ditt tak. Så du kommer gå tre block ut på varje sida. Sen fylla in det. Så där. Och så här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oj. Och fyll in det bara. Så här uppe så ska du ha en 7x7 stor bricka som kommer vara taket då. Så vad vi behöver göra nu, det är att gå ner på sidorna här. Tre stycken block. Vi ska nog gå ner mer sen. Och ni kan bygga det här i vilket block ni vill. Jag kommer använda de nya, eller inte nya, men nya texturet för iron blocks. Och som jag sagt då, så vet jag redan att Ito har gjort en sån här tutorial. Jag vill bara göra en på svenska. Bara för att jag tror och är rätt säker på att det inte är jättemånga som är som vet vem Ito är. Okej, så jag byggde klart det där. Och jag vet inte riktigt vad jag faktiskt pratade om. Så jag tänker inte fortsätta prata om det. Men i alla fall, nu är det i alla fall tre från väggen. Överallt. 2, 3. Och jag har rätt mycket ljud. Så, vad vi ska göra nu är att gå ner två block. Sådär. Så det ser ut lite såhär. Och här kan du bara sätta så här, sådär. Och sen igen här. Så att det är fortfarande tre block. Sen mellanrum och så. Ja, så här kommer vi ha pressure plate sen. Vi ska bara gå runt. Hela den här, jag försöker göra det så rätt sakta så att ni hänger med. Annars kan ni bara pausa videon. Ser ni här att också ska ha två stycken ut. Se här. Vi vill också ha det lite. Oj, här är lite trångt. Se här. Så där, antar jag. Och sen bara gör det. Och just det, vi behöver också gå ut här med. Här kan vi också täcka upp så att man inte ser. Där kommer det vara ett block sen. Så. Okej, vi går runt här. Och man kan göra lite hur man vill med det här. Men i alla fall, vi ska bara ta pressure plates och pistons. Så här på kommer vi sätta pressure plates. Ska bara göra klart det här. Den kommer vi ta bort. Sådär. Och så fortsätter vi. Så några av pistonen kommer man kunna se här uppe. För vi kommer behöva ta bort det här. Det här är bara för att man ska liksom kunna få in en liten view. Så vi kan ta bort lite här. Så ser vi att eftersom att här borta så behöver vi liksom ingen piston här och här. För att det räcker bara med en och man kan inte ha två heller. Så vi måste göra så här med ett block där. Och då bara för att göra lite speciellt så har jag så att det blir det hållet där och det hållet samtidigt och så runt så där. Så ja, det är inte jättebra förklarat, men ja. Nu finns det två stycken saker att kunna göra. Ska bara. Ja, vi kommer bara ta bort alla de här. Och pushplaten kommer vara fortfarande hela vägen runt. Sådär. Och där kommer också ett block. Vi ska i alla fall gå ut och jag ska visa hur man gör på denna sidan. Så här kommer antingen ha en repeater. Det funkar också. Eller sätter vi en torch där. Och se här. Ja, det ska nog vara allt man behöver faktiskt. Okej, vi ska bara använda vanlig. Och jag vet inte varför jag lagar så mycket. Så, sätt
Peters på det här sättet. Och jag kan inte ens komma ut. Okej, så ska vi öppna upp lite här. Så nu så bör vi sätta ett linje av blocks här. Sådär. Så att repeaterna pekar in mot de här blocken. Och på de här blocken kommer vi sätta sticky pistons hela vägen. Och sen kommer vi bara täppa igen här. Och hela vägen. Så som ni ser vad som händer nu. Om en blaze spanar. Bam! Och så kan ni gör detta för alla sidor. Och ja, som jag sa. Så ni kan inte sätta en repeater där och jag har samma sak. För då kommer det bli konstigt med blocken. Så ni måste göra sådär på ett hörn. Och vad som händer om man ramlar här i hörnet. Ja, nu har jag ingen pistan här men han skulle åka ner här. Okej. Och jag får väldigt mycket lag. Så här. Mitt uppe i den här byggningen. Och jag vill bara säga att det här är då inte den mest bästa. Men den är absolut den enklaste. För redstonen kommer vara väldigt, väldigt mycket enklare än Ethos redstone. Det kommer vara väldigt, väldigt mycket enklare. Så jag är jättesnart klar här. Jag vill bara fylla igenom allt där. Och ja, som ni ser nu så är det block som en liten spiral eller någonting. Kommer också lägga upp en nedladdningslink för den här världen. Så det ska nog gå bra. Och oops. Så, när du har kommit till det här så borde allting funka. Du kan testa. Ja. Ha inte wooden pressure plates. Det kommer att förstöra om. För ibland så dör en blaze på när de blir crushade. När de, ja, det är lite bugg tror jag. Och då om du har wooden pressure plate så kommer rodsen kanske landa på pressure plate och ja, det är fast där för alltid. Så nu när du är här, då är det bara två layers kvar. Du kommer igen göra det här här i hörnen. Ska bara se, vi kan komma hit. Ja, så där tror jag. Oops. Som att det är något fel. Ja, det där är ett puckat också. Att de faktiskt kan spana. Ja, i alla fall. Ska jag placera det här. Det är egentligen samma sak. Exakt samma sak. Bara i mindre storlek. Känns som att blazer spanar. Okej. Okay. Är det klart själva... heter det, formningen. Och detta är rätt. Så satte bara det här för att lite ljus. Och pausa videon om ni vill se exakt hur det är. Men i alla fall här, precis i hörnet, kommer jag sätta pressure plates. Fem stycken pressure plates. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så... nu kommer vi bara placera våra repeaters. Pausa igen om det är något ni har sett fel eller inte sett eller någonting. Eller om det är någonting ni inte förstår så skriv i kommentarerna. Och nu blocks på. Exakt så där. Och igen, exakt samma, två stycken ner från de här pressure platesen. Sätter pressure plates i en ring. Och här har jag missat. Sådär.
PNB. Exakt samma som de andra, fast bara mindre. Oj. Så nu är den enkla parten kvar. Nu är det bara den enkla redstonen som jag kommer visa er just nu. Okej, okay, så din mobpan kommer se ut någonting som det här nu. Kan testa den en gång. Och japp, den funkar. Ibland så kommer man se om det är nu. Oj, jag flög till den. Ska se här nu. Ja, så här kan hända ibland. Och när blazerna rör sig igen, då kommer de till slut bara ramla ner. Så det är inte att oroa sig över. Och så, vad man behöver göra nu är att under den här pushplaten ska det vara 1, 2, 3 blocks. Sen kommer ditt rum vara. Så alltså kommer det vara på sidan 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken block. Och ja, pausa videon om du inte ser någonting. Så ja, men i alla fall, jag ska göra redstone nu. Så jag ska förbereda det. Okej, okay, så jag ska försöka förklara det här så bra jag kan. Jag gjorde som Ito, gjort, för det är mycket, mycket enklare än att faktiskt bygga allting. Så ni borde kunna följa mina, vad jag gör, ut och pausa videon och kunna kolla väldigt noga och så. Så helt enkelt, så här har vi 2 stycken knappar. Det funkar nu och kan klicka den och ja, jag har ingen version nu så lär det inte funkar. Men i alla fall, jag glömde det. Så, ni borde kunna följa det jag gör nu. Så i alla fall, bakom den här knappen, det här är den knappen som vi kommer börja med att klicka och allting händer. Sen det här bara reset och så kan man gå upp igen. Så, vi ska börja med den här. Här blocket. Och kommer göra det här väldigt sakta. Här är en repeater. Det måste vara en repeater även fast det är väldigt kort avstånd. Och här är en av de här en R-snorlash tror jag det heter. Jag vet inte riktigt. Fall byggs genom helt enkelt. Här har vi block. Där har vi block. Torch. Och man kan inte bara ha en redstone där. Man måste ha ett upp på. Och här och där. Helt, ja, så. Och på denna sidan så har vi helt enkelt en wire som går utan repeaters. Upp hit, eller ja, använd repeaters när du har för lite space helt enkelt. Så detta gör helt enkelt det som en RS-knowledge. Den håller fast vid inget, alltså av. Den sätts på och håller fast. Memory cell fast lite annat. Så vad vi behöver göra nu är att jag måste kolla var pistonen sitter. Så det här är var alla base kommer vara. Och ja, det här kommer vara resetat. Ja, det är ingen piston eller det är inga redstone fortfarande. I alla fall. Och så här kommer vara en piston. Kommer en piston där. Där kommer vara en torch sen. Piston. Glas. Och här bak. Helt enkelt bara pistons. Och så 2 stycken block. Vad du nu använder. Ingen glas. Ingen glowstone. För det kommer inte krossa dem. I alla fall. Här uppe. Här är den pistonen som hade en torch bakom sig. Vi måste ha en torch här. Vi ska gå med all redstone uppe här. Och det här leder då ner till den här, det här stället. Så repeater för att fortsätta med eller ha signalen då. Och ja, vad det här gör nu så tror jag funkar. Flyttar ut, den stannar där. Bam, och det flyttar in. Så det borde ni kunna göra utan det här egentligen. Men i alla fall. Vi ska fortsätta nu. Och på den här första knappen ska vi gå här. 3 block. Eller ja, hur mycket du vill. Här nu
så har jag det här 21 stycken repeaters. Det är vad jag använder för att kunna få eller kunna döda dem i ett slag. Och det var Ito använder också och alla sådär. Så det här är vad jag tycker att ni också borde använda. Alltså 29 stycken eller 21 stycken repeaters sätta till 4 eller är full delay. Om de dör, om ni tycker att jättemånga dör eller för många dör, mixa runt med delay sen och ja i alla fall. Så här borta bara satt ut här. Så här borta har vi en arsenal eller nej en memory cell. Det är samma sak fast det här är lite eller en större typ. Så helt enkelt så är det bara en 3x3 och torch där och här redstone sådär. Här kommer behöva redstone som går igenom en repeater och in i det här blocket. Och sen då där vi har delayen kommer också vara liksom ja, alla de här kommer vara separerade från den här. Så en del går raka vägen in till denna. Vilket gör så att om vi sätter en torch här så ser ni att här går delayen. Och när delayen kommer fram som vi ser nu då ändrar den stage. Fast nu är det problem då eftersom att det är en knapp så skickar den bara en puls. Så kan lika gärna skicka en knapp in och ska bara vänta på att det här försvinner. Så om vi skickar en knapp in nu. Då ser ni att den här ändrar mode. Eller stage. Och där kommer in. Och byter igen. Så det är helt enkelt en arsenal. Eller ja, vad ni nu vill kalla det. Så glöm inte att ta tillbaka det där. Och så i alla fall. Nu den som är släckt. I normalläget. Det som är släckt. Ja, den kommer gå upp här. Kommer gå hela vägen. Upp. Se till så att ni har repeaters. Så att signalen räcker. Går ner. Och till de här pistonsen. Som är här bak. Helt enkelt bara. Under den nedre pistonen. Sätter ni block. Och det jag brukar göra. I de här. Det är att sätta på en liten delay. Det där borde räcka. Jag kan faktiskt ta det där. Det tror jag räcker. 2 stycken repeaters delay. Och vi ska se om det funkar nu. Jag tror inte jag glömt någonting. Och kom ihåg att save file finns i description. Så ni kan bara ladda ner den. Och ja. Så här kommer jag glas. Och så låtsas vi att det är en blaze här i nu. När jag klickar här nu kommer glaset pluppa ut. Och göra så att blaze som inte är skadade stannar här. Istället för att åka ner till de som är crushade. Och då måste jag slå ihjäl blazes med handen som inte har någon damage alls från början. Så när jag klickar här. Bam. Den åker ut och den crushar. Glöm inte då att ha ett glasblock här så att de inte kan se dig och inte crushas ut i dig. Så när det här är, då är den här fortfarande kvar. Och nu borde de vara så att man kan slå dem med en hit. Och sen när du har dödat alla, klickar du här. Och där resetas allting. Så det är i alla fall allt. Och jag ska samla upp lite blazes och sen ska vi testa den. Okej, så nu är det egentligen bara att stå här på hard och vänta på att de ska spana. Just där uppe. Och ja, jag rekommenderar att stå AFK när ni väntar för det kan ta en liten stund. Men lämna inte datan på och Minecraft på i över en timme.
Om eran dator inte är jättebra så kommer Minecraft krascha rätt snabbt. 250 bases och du kommer lagga som in i helvete. Alltså, det är helt sjukt. Så, ja. Var rädda om det. Så att eran Minecraft kraschar. Vad som kan hända när det kraschar och så står det run out of memory är att save-filen bara försvinner helt plötsligt. Eller att ja, det går bak i tiden helt enkelt. Så jag ska låta det gå upp en liten stund. Sen ska vi testa det. Okej, okay, det är inte jättemycket mobs där nere nu. Jag ska visa er lite tips också. Som ni ser nu så kommer jag få massa lagg. Eller inte massa, men jag kommer få väldigt, väldigt mycket lagg. Och det är helt enkelt bara för att alla partiklar de här mobsen gör. Så i 1.0 så kan man ändra det här. Så jag hade det precis på all. Om ni har typ 80 stycken blazes i eran farm. Och det laggar hur mycket som helst. Ändra det här till minimal. Det kommer hjälpa mycket. Så... och jag är väldigt, väldigt högt. Så vi ska göra sådär. Och vi ska testa det. Så det är första testet nu. Jag har väldigt otur om alla dör. För så var jag ut något väldigt, väldigt fel. Okej, okay, några dog bara. Ska testa det nu. Och jag vill faktiskt ha lite ljud. Okej. Okay. Oj, man kan inte gå för nära heller. Så jag har... Så om det blir jättetrögt för dig så ska jag faktiskt testa en sak bara. Jag vill sätta på två och tre på en. Så fippla runt lite med det här om ni inte är nöjda med eran. För jag blev inte nöjd med min precis. Bara för att, ja. Som ni ser så är det mer än ett slag. Ni kan också använda stensvärd. Och så om det är väldigt, väldigt högt nu. Orkar inte ändra. Men i alla fall, fippla runt med det. Och ska jag tänka bara döda dem. Väldigt snabbt. Med en svärd. Och, oj. Jaja. Vem bryr sig? Jag ska i alla fall... lämna en vad heter det? Link till världen i description. Så söka in den om ni inte tyckte att världen eller om ni inte riktigt förstod tutorialen. Men i alla fall, tack för att ni kollade och vi hörs igen i nästa video. Hej då. Okej, jag är ledsen, men det kommer inte bli någon värdlink i description. Jag är precis inne i portalen igen och eftersom att jag dog så jag har ingen aning om var det här stället var. Så synd, men ja. Tack för att ni kollade och hoppas att ni inte hade något problem med eran farm. Så, hej då!